Hej allihopa! Välkomna tillbaka till kanalen. Idag ska vi prata om kanske de flestas favorit och det är hastighet. Och hur vi kan få lite mer hastighet med hjälp av bättre release. Så häng med! Okej! Vilken golfare vill inte ha mer hastighet i klubban eller framförallt att slå längre? Det är inte jättemånga. De som redan slår långt vill ofta slå ännu längre och de som slår kort vill ju såklart slå mycket, mycket längre. Det är en självklarhet. Och då har vi gått igenom tidigare i den här serien att först och främst så är intentionen det viktiga, att vi höjer våran ansträngningsnivå. Del 2 pratade vi lite om att använda marken och att faktiskt sjunka och trycka ifrån för att då använda våra starka muskler som ben, rumpa, kanske även lite ryggen när vi drar neråt, så att vi inte använder oss av de små musklerna jättemycket. Men idag ska vi prata om de här små musklerna. Då pratar vi om underarmar och handleder. För att vi ska kunna få riktigt bra fart i den här klubban så krävs det. För om den här energin inte släpps loss så spelar det ingen roll hur fint jag har rört kroppen. Klubban kommer inte röra sig mycket fortare än vad min kropp gör. Och det är jättesvårt att skapa mycket fart i kroppen. Däremot är det mycket lättare att skapa mycket fart här nere. Och då har jag en övning som jag brukar göra med mina elever. Och det är egentligen att istället för att de står här nere i golfsvingsposition så får de då ställa sig i baseballläge där vi har klubban i höfthöjd. Vi står rakt upp och ner och så får de göra svingar rakt och fram och tillbaks. Egentligen bara med hjälp av armar till en början. Sen kan vi lägga på lite kroppsrotation på det också. Och när jag gör det så ser jag precis samma sak varje gång. Och det är att i baksvingen så kommer då, om jag är högerspelare, min vänstra arm att hamna ovanför min högra. Och genomsvingen tvärt emot. När vi sen tittar på golfsvingar, då är det jättemånga golfare som svingar bak med höger arm ovanför vänster och sen framförallt svingar igenom med vänster arm ovanför höger. Så att hur det då ska se ut när vi då kommer upp på toppen här, det är att den här armbågen är svagt under den vänstra och när vi kommer igenom här så är höger underarm ovanför vänster. Men höger axel under vänster. För att är det så att vi har kommit upp i det här läget, då kommer jag troligtvis toppa bollen och även slå bollen väldigt, väldigt mycket vänster. Och det är en av anledningarna till att många undviker det. Men då måste vi tilta och release den här klubban. Så att en bra övning för det är egentligen bara att ställa sig så här. Göra det några gånger och sen när man har gjort det här ett fåtal gånger, då börjar man böja sig lite framåt och gör samma sak. Och sen börjar vi böja oss lite mer framåt tills vi börjar hitta marken. Och då kommer man märka att vi faktiskt får lite fart i klubban utan att vi anstränger oss överhuvudtaget. Jätteviktig komponent. Nu tänkte jag slå lite slag och jämföra hur det kan se ut med dålig release kontra bra release. Okej. Då gör vi som så att vi börjar med den lite sämre releasen. När jag försöker då göra helt rätt kroppsrörelser. Hög intention, men väldigt passiva underarmar. Hög ansträngningsnivå på den. Ett ganska bra slag. Vi ska se vad hastighet, bollhastighet och klubbhastighet var. Bollen är 150 meter. 80,5 i klubban, 107 i bollen. Jättefin bollträff, jättefint svingspår och hela faderullan. Vi tar en till sån. Nästan identiskt golfslag. Lite fade, jag verkar fadea idag. Jag spelade in en annan video och då var det samma historia där också. 81,2 i den och 108 i bollen. Kör en till bara för att visa att det här inte är något krydd. Hör ni till och med att jag
pustar efter den svingen. Och där slog jag den faktiskt snett dessutom. För där försökte jag verkligen att öka farten. Kom upp i 84 i svinghastighet. Bra bollträff. 112 då i bollhastighet. Och då gör vi så här. Vi byter då verktyg och kallar det här en järnklubba istället för en järnsjua. Och så ska jag nu faktiskt dra ner lite på intentionsnivån. Men börja releasa klubban. Så ska vi se här. Mycket, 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 mycket mer avslappnat. Inte alls lika ansträngd och ett jättedåligt golfslag, men det tar vi inget extra för. Ska kolla vad svinghastigheten var. 90,5. Så att mycket, mycket högre hastighet. Ska vi ta en till här. Samma sak där, lite bättre golfslag på den. Väldigt låg ansträngningsnivå. Hamnar då på 87, säger min maskin här. Kommer dyka upp på skärmen här också. Bättre golfslag. Och så tar vi då en till. Lugnt och fint. Jättemycket release. Känns som att jag piskar iväg den där klubban. Hastighet på 88 och bollhastigheten då på 117. Jättefint slag. Nu ska vi göra som så att vi lägger ihop de två. Och faktiskt tar i lite grann också. Kallar vi den här mer fart. Järnklubba. Kan vi göra den mörkblå. Så. Då ska vi då alltså slå ihop båda de komponenterna. Där jag då tar i lite mer och releasar klubban. Om ni ser för mig så slår jag då bollen faktiskt mycket, mycket rakare. För det är så jag svingar normalt sett. Kanske inte riktigt så hårt, men ska se 102 i klubban, 131 i bollen. Och så tar vi en till här. Okej. Vart jag ansträngd igen. 100 i klubban. Och en väldans längd i bollen. Ska vi passa på att jämföra de här tre. Då ska vi se. Den ljusblåa är då dålig release. Den röda är då med mer release, fast kanske lite sämre fart eller ansträngningsnivå. Och den blåa är då med både och. Och då ser vi här att bollhastigheten var lägst med den som jag releasar dåligt. Spinnen var lägst, carryn var lägst. Sen gick då hastigheten upp och carryn gick upp, även fast jag kände att ansträngningen var lägre. När jag väl drog ihop båda sen, då började carryn spika något ordentligt. Och det är varför vi faktiskt har gjort som så i den här serien, att vi börjar med de bitar som kanske är de viktiga för farten och börjar bygga på mer och mer. Ska kika lite vad klubban gjorde också. Som ni ser så hade jag sämst bollträff när jag releasade klubban relativt hårt men inte ansträngde mig. Och det är inte så konstigt. För det är nämligen som så att releasen ska ske med hjälp av fart, inte att vi aktivt gör den. Men svinghastigheten var då 82 när jag inte releasade klubban, 88 när jag releasade klubban men det gick lite långsamt och 101 när jag faktiskt svingade på. För det mesta så var spåret ungefär densamma, attackvinkeln ungefär densamma. Det som påverkades mest var dynamiska loftet. Och det är inte så konstigt eftersom jag då kastar iväg energi. Och det är faktiskt något som många golfare försöker göra. De försöker skapa forward shaft lean här. Men kostnaden då blir fart. Och när vi tar den kostnaden så kan det bli så att vi inte slår bollen tillräckligt högt. Och då har vi skapat all världens problem. För jag lyckades få högre smash factor när jag gjorde den rörelsen. Men farten blir för lidande. Och då blir det stökigt för mig att faktiskt spela golf på en hög nivå. Så kom ihåg det att releasen här nere är jätteviktig.
Träna på baseballsvingar, böjer successivt mer framåt tills ni hittar marken. Träna på det här, se om ni kan få lite mer fart i eran sving. Och med det så tackar jag för den här videon. Gilla, kommentera och prenumerera gärna på den här kanalen. Det värmer mitt hjärta. Med det säger jag tack och adjö för idag. Hej då!